många ungdomar i Sverige så är EPA-traktor deras främsta transportmedel. Och för några så är det det enda de kan ha för att köra till skola, jobb eller träffa vänner. Men nu kan EPA-traktorernas framtid komma att hotas då EU funderar på om man ska totalförbjuda dem. I det här reportaget så kommer jag dels träffa ungdomar som kör EPA, men jag kommer också träffa politiker. Och så ska vi tillsammans bilda oss en uppfattning om hur viktig EPA är, om den borde förbjudas eller om den är värd att bevaras. Hoppas ni kommer tycka att det är intressant. Häng med! Nu ska jag åka och träffa Saga Askvall som har kört EPA sedan hon var 15 år gammal. Nu ska vi intervjua henne i och med att den kan komma att förbjudas. Okej, Saga, nu står vi här framför din EPA. Kan du berätta för tittarna, vad betyder den här för dig? Oj, nej men alltså jag har ju kört EPA sedan jag var 15. Till en början så var den väl mest ett transportmedel, men det är också lite så här frihetsgrej att kunna ta sig vart man vill. Jag har ju ingen buss där jag bor, så jag klarar mig inte utan den här. Jag kan inte gå gymnasiet utan den, för det finns ju ingen skolbuss liksom. Mm. Så det är väl lite såna grejer, att den är ganska praktisk att ha. Mm. Nu har det ju varit snack om att EU vill förbjuda EPA. Vad tänker du om det? Jag tycker det är fel. Man kan inte bara ta bort den. För sådana som bor som mig, det funkar liksom inte. Vi har inget annat alternativ än just A-traktorn. Moppebil då, men de kostar 120 000. Det är inte alla som har råd med. Du tog upp mopedbilar här och det finns ju ett allmänt missnöje att de får köra 45 men det får inte EPA-traktorer köra. Vad tänker du kring det? Ja men det är jättedumt. Jag blir omcyklad på sommaren för att jag kör så långsamt och moppebilarna bara sursar förbi mig när den här är så mycket säkrare än en moppebil. Jag tror inte att de här är framtiden direkt. Alltså det är stora tunga bilar som bara två får sitta i. De är ju opraktiska egentligen men jag har inget annat alternativ. Så det är väl det, att lösa ett annat sätt för oss att ta oss runt. Om vi säger att EPA-traktorerna hade blivit förbjudna imorgon, hur hade det påverkat dig direkt så? Ja, alltså jag hade ju inte kunnat gå gymnasiet. Jag kan inte jobba på mina två jobb. Jag måste sluta då, för jag kommer inte kunna ta mig dit. Allt sånt. Alltså jag har ingen frihet alls. Jag kan inte ta mig hemifrån utan den. Trafikverket har gått ut på att de vill ha krav om att man ska ha bälteskrav och krav på hur många som ska sitta i bilen efter de senaste olyckorna som har varit. Vad tänker du kring de kraven? Men alltså, egentligen, det är ju bra i grunden. Nu kommer jag få massa så här EPA-förare som hatar på mig. Men så här, det är inte så jävla svårt att ha bälte på sig egentligen. Den här plingar ju som fan om jag inte har bälte på mig. Så att, ja. Det är väl det här miljökravet som jag inte riktigt gillar. Den här hade ju inte blivit godkänd alls. Så att de har jag lite svårare för. Men bältet och det är alltså, okej. Okay. Jag tar det. Hur påverkar drivmedelspriserna dig? Jättemycket. Den här drar ju ungefär 1,3 liter milen. Och jag åker ju 3 mil om dagen. Så jag har ju två extra jobb för att ens kunna ta mig till skolan. Och alltså studiebidraget räcker till ungefär till en tredjedel av vad jag tankar för på en månad. Så att det är tufft med din diesel. Så det blir jättedyrt. Men vad ska jag göra? Jag har även begett mig iväg till Tyresö. För att här ska jag möta upp ett helt gäng med grabbar som kör EPA. Och så ska vi prata om deras tankar och vad de tycker om de nya lagarna som kan tillkomma. Häng med! Utan det, jag lever och kretsar runt min bil. Och det är allt jag gör och tänker på. Jag andas EPA liksom. Skulle du säga att den är nödvändig för ditt liv, för ditt sociala liv? Ja, eftersom att jag bor 20 minuter från min skola och bussen går en gång i timmen, ibland två gånger i timmen, så blir det ändå att jag behöver den för att kunna ta mig till kompisar och till skolan utan att det ska bli en alldeles för stor omväg med bussen. Så det skulle jag säga. Så det är ändå någonting som det är någonting som finns i mitt liv som gör mig känner frihet. För man kan ändå åka vart som, man vill inte anpassa efter bussar och sånt. Sen måste man tänka på bensin som sagt, det är inte billigt. Men ja. Nu under vintern så blir det mycket kaos med bussar, mycket förseningar. Och sen är det inte trevligt att gå i slask och hålla på. Det är något nödvändigt för mig. Och sen också majoriteten av mina kompisar har epor och vi brukar åka runt och hålla på. Så det, ja, för mig är det nödvändigt tycker jag. Sen kan det hjälpa mig mycket med livet hemma. Att gå och handla, hjälpa till och hämta brorsan, gå och handla mat och sånt. Så, ja. Vad tycker ni? Det har dels kommit från Trafikverket krav på bälteskrav och att det ska vara maxantal i bilen. Men det har också kommit från EU att det kanske kommer komma att förbjudas med EPA i Sverige. I alla fall fram tills innan man är 18. Vad tänker ni kring det här? Just de här säkerhetskraven, det är ändå fullt rimligt att man ska ha
Nej, att man ska ha bälte på sig. För även om vi kör i 30 så finns det ju andra idioter i trafiken som kör om hastigt och vårdslöst. Och då är det bra om man har bälte på sig. Alltså jag tycker att de ska förbjuda e-port tycker jag. Jag tycker inte att det är bra. För det är ändå någonting som ungdomar som vi 15-åringar kan ändå köra bil. Och det kan hjälpa också senare till framtiden du ska skaffa körkort till exempel. Och sen nya kraven vad du vill ha. Alltså, ja, alltså där man får inte sitta mer än många säten som finns tycker jag är dumt. För alltså, alla i kompisingen har inte EPO. Då kommer det sluta med att någon kommer behöva gå eller något. Och så tycker jag också att det borde vara 15 eller 16 års gräns på EPO. För att när man är 18, varför skulle man vilja skaffa EPO då om man kan ha bilkörkort liksom? Hur påverkas ni av drivmedelspriserna? Alltså för mig påverkar ändå mycket. För man måste tänka på att jag kan inte vara ute varenda dag. Jag försöker anpassa och väga mellan att åka buss ibland och åka EPO. För att kunna ha bensin för om jag ska ut med kompisen under helgen. Jag personligen betalar inte mitt eget drivmedel. Jag är väldigt lyckligt lottad och har en mamma som sponsrar. Så, men jag har inte påverkat jättemycket. Men jag vet folk som blir jättehårt påverkade som förut har kunnat ta sig ut på kvällar och hänga med en. Men nu hör man bara, nej jag kan inte, det är för dyrt. Jag måste stanna hemma. Jag hade EPO för typ ett år sedan. Då var det inte lika dyrt. Fast fortfarande typ, det var allt jag spenderade mina pengar på. Så jag kunde inte vara ute så här jättemycket som alla mina vänner var. För de hade mycket mer så här, möjlighet att få bensin och så. Och jag hade inte den möjligheten att vara ute varje dag liksom. Men jag var ute så mycket jag kunde i alla fall. Och sista frågan. Mopedbilar får ju köra i 45 km i timmen. Och EPO får köra i 30. Vad tycker ni om det? Jag tycker ändå att den, med tanke på hur den här är konstruerad och med tanke på en moppebil är konstruerad så tycker jag att det låter helt crazy. Men när man kollar i regelverken så är det ändå ganska förståeligt varför de har den skillnaden. Ja, jag tycker personligen att man borde höja dem. Om man jämför med moppebilar, de är ju då typ så här 90% plast. Och sen EPO är ju liksom en bil ändå. Så det borde säga att de klarar av mycket mer ändå. Jag tycker att de borde höja hastighetsgränsen också. Eftersom att en moppebil är i princip bara plast och de går i 45. Ja, för att som sagt det är en bil som är blivit konstruerad till 30 och får sitta med två säten. Och det är egentligen om man tänker efter så är en bil mycket säkrare. Jag skulle lätt kunna ha bälte på mig men får köra snabbare. För en moppebil i princip det är bara gjort av plast. Det är bara ramen och motorn som är typ metall. Så jag tycker att det lär ju höjas som det här är säker från skillnad till moppebilar. Ja, jag tycker likadant att alltså, om man krockar med moppebilar 45 så blir det betydligt mycket större risk om man kör moppebilen om man kör en EPA för att den går ju sönder för liksom ingenting. Har jag fått uppleva EPA-livet på riktigt och vad tycker ni att vi ska bevara EPA-na i Sverige? Ja! Håller ni med så får ni kommentera det här nedan eller tycker ni att vi ska förbjuda dem så får ni kommentera det med. Så, nu sitter jag med Thomas Morell som är vice ordförande i trafikutskottet. Välkommen Trix. Tack så bra. Jag har varit ute och träffat massa ungdomar som har EPO eller A-traktor då, som det nu heter. Och med bakgrund av de senaste veckorna uttalanden från bland annat EU att det kan komma att förbjudas. Är A-traktorernas framtid hotad? Rimligen inte, för vi har ett undantag i Sverige har haft under många år. Det man skjuter in sig på från EUs sida det är att vi inte har kopplat så att säga. Det räcker med ett mopedkörkort idag för att köra en A-traktor. Det borde rimligen vara ett körkort. Inte för personbil då, men för A-traktor. Och det är också något som vi har föreslagit i motioner, att vi måste ha en bättre utbildning på någon som kör A-traktorer. Och det är väl där som den främsta kritiken framförs ifrån EU-sidan. Att vi inte har ett körkort kopplat till fordonstypen. Mm. Så man vill då ha... Är det hotat att folk under 18 ska kunna köra det här eller ska man kunna få det här A-traktorskörkortet även innan man är 18? Det får man ju då. Alltså, moppekort får man ju vid 15 års ålder. Mm. Tidigare var jag 16 då. Dispensansökan om man skulle ha 15 för traktorkort då. Så att är man 15 och tar ett AM-körkort så har man rätt att köra en A-traktor. Vilket är alldeles fel om man ska vara ärlig. Det visar ju de här olyckorna som har varit senaste tiden att de är inte mogna att framföra fordon.
Och framförallt då om man manipulerar fordonet då, så det blir en bil igen. Det blir en lätt lastbil rent formellt då, eftersom det är flak på den. Och sen har han normala bilprestanda, och det är ju inte tänkt att en 15-åring ska hantera något sånt. Och det är då vi får de här olyckorna också. Mm, precis, de här olyckorna. Det har ju skett fler olyckor på senaste än vad det gjort de senaste åren. Ja. Och i alla fall den största majoriteten av olyckorna har varit att folk inte har haft bilbälte eller de har inte suttit i bilen. Trafikverket har kommit ut med säkerhetskrav om bilbälte och maxantal som förslag. Hade inte det här löst hela det problemet med olyckorna? Nej, det gör det inte. För den som kör fordonet måste också veta vad det är han eller hon handskas med. Det är en himmelsvid skillnad att köra en moped på två hjul och en A-traktor. A-traktorn är ju betydligt tyngre än mopeden är och kräver ett annat handlag. Man ska kunna förutse, så att säga, halka och bromsa i tid och såna här saker. Det finns rätt mycket som man ställer krav på fordonsförare. Och de är väsensskilda mellan A-traktor och moped. Därför så behöver man ha ett körkort. Så att de här förslagen som har kommit med att ha bälte och att det inte får sitta fler i fordonet än det finns bältade platser, det är jättebra. Mm. Och likadant man skärper kraven på körkort och såna här saker. Att det blir tydligare krav för att köra. Mm. Jättebra. Vi har ju föreslagit då, i vår motion som vi skrev förra året, så hade vi ju de här bitarna med. Plus att vi ville höja hastigheten till 45 km. För att minska liksom viljan att manipulera. Men vi har också i den motionen ställt hårda krav på att om det är så polisen upptäcker att fordonet är manipulerat, så ska det tas i beslag och anses vara förverkat. Det kräver en del ändringar i lagstiftningen för att kunna göra en sån drastisk åtgärd. Men det enda sättet att få ungdomarna att förstå alltså att det är allvar nu. Och är det så du manipulerar din traktor och vi konstaterar att så är fallet, så tar staten den ifrån dig. Då krävs det inte särskilt många sådana fall för att ryktet sprider sig i de här kretsarna, och då vill man inte pantsätta sin traktor. Mm. Jag jobbar med trafikpolisen själv och när jag slutade där så räknade jag på hur många tekniska undersökningar jag har gjort alltså för att utreda om det är fordon, förare eller väg som är orsaken till en dödsolycka. Och det blev över 300 på de åren när jag var där. Och då har vi haft flera allvarliga olyckor med A-traktorer där. De var manipulerade. Ungdomarna är inte rustade för att handskas med den typen av fordon, för då pratar vi om lätt lastbil. Mm. Ja, precis som du sa, du drog upp det här med att man ska beslagta A-traktorer som har manipulerats, och du har sagt det i Dagens Nyheter tidigare. Varför tror du att det är den bästa åtgärden för att få folk att sluta manipulera dem? Man kan vända på frågeställningen och säga, om vi inte gör någonting som tydligt markerar från samhällets sida att det här är inte acceptabelt, utan nu måste vi sätta in åtgärder. Om man inte gör det utan låter situationen fortsätta som den har gjort, så kommer istället röster att höjas för att man ska totalförbjuda A-traktorn, och det är inte ett bättre alternativ. Utan då är det bättre att man från statens sida talar om att om du gör så här, då kommer det få de här konsekvenserna. Och då kommer ungdomarna att backa på det, för de vågar inte pant. Det är ju stora pengar vi pratar om. Och då vill de inte pantsätta sin A-traktor. Mm. Avslutningsvis, du gick in på det också, men det här med hastighetsgränsen. När jag var ute och träffade alla ungdomar så var det en grej som de flesta som hade A-traktorer och EPA var missnöjda över. Det är att mopedbilar som är mest plast får köra 45 km i timmen, men A-traktorer får köra 30, och du sa att man vill höja den här. Varför? Kan du förklara lite varför hastighetsgränsen är som den är nu och varför man vill höja den? Om vi backar historiskt så var det ju så här, man byggde ju om bilar under kriget, och då hade man EPA-förordningen. Men då var det istället ett utväxlingsförhållande mellan motorvarv och högsta växeln på drivaxeln. Så fick man räkna på det. Då kunde han gå fortare än 30 km, men utväxlingsförhållandet fick inte vara annorlunda. Mm. Men den fick inte framföras i högre hastighet än 30, så det var det frågan om för föraren att hålla hastighetsgränsen. Sen 76 så tog man bort EPA-förordningen och så var det A-traktor istället. Och då när man tog fram den förordningen så satte man ett maxvarv och en maxkonstruktiv hastighet på 30 km. Vilket innebar alltså att bilarna, de gick ju i stort sett på fullvarv för att hålla 30 km då, på högsta användbara växeln.
Och det gjorde att ungdomarna då, för då var det dubbla växellådor. Då var man inne och manipulerade där i mekaniken så att säga. Och för oss då som jobbade på trafikpolisen så var det ju liksom att hitta var det var någonstans. Sen kom ju den här förändringen då, den senaste, och då räckte det med att man begränsade hastigheten rent elektroniskt. Och det är ju det som har lett till den här explosionsartade olycksutvecklingen. För det är så rasande enkelt att manipulera en traktor idag så att man behöver inte vara ingenjör för att klara det. En del bilar är så också att begränsningen sitter i gaspedalen, men man kan köra fortare om man använder farthållaren. Mm. För att farthållaren är högre prioriterad än vad gaspedalen är. Så att då, istället för att gasa på pedalen så trycker man på farthållaren så går den upp i hastighet. Ja, det är spännande. Men varför vill ni att man ska kunna köra 45 km i timmen? Varför vill man höja den? Det är mer logiskt eftersom du har EU-mopederna som ligger på 45. Och 30 km skapar ju problem i trafiken. Det gör i och för sig 45 km också, för då går de upp lite grann i hastighet och då kan det vara svårare exempelvis för lastbilar att ta sig förbi. Men jag tror man når en bättre effekt och en större förståelse för regelverket om man lägger dem på 45 km eftersom mopederna har det. Och de här EU-mopederna, det är ju bara plast och lite stålrör, de är ju livsfarliga att åka i egentligen. Mm. Så att det är ju bättre att ungdomarna åker i en A-traktor, men då ska han då också vara A-traktor och ingenting annat. Mm. Och sista frågan, tror du att A-traktorn är viktig att bevara för ungdomar främst då ute på landsbygden? Tror du att den är viktig att bevara eller tror du att det är någonting som ändå håller på att fasas ut ur kulturen i Sverige? Nej, det tror jag inte. Det finns även de som bor i städer som åker A-traktor även om det kanske inte är lika vanligt. Jag själv bor ju ute på landsbygden och gör mycket A-traktorer hemma. Mm. Och det är ju ett sätt för ungdomarna att ha större rörelsefrihet och ta sig till och från skolan eller vad det nu kan vara. Men det ställer också ett ansvar på ungdomarna att följa regelverket och det måste de vara klara över. Alltså att samhället ställer krav på dig som förare när du kör en A-traktor och du får inte manipulera. Och det är ju här som det har brustit ganska rejält ifrån samhällets sida. För det första så införde man ett regelverk som var så enkelt att manipulera så det var nästan skamligt. Det är det ena bekymret. Det andra är att man inte har satt hårt mot hårt mot de som manipulerar. Och vi hade ju hemma då två olyckor där det var två ungdomar i respektive olycka som omkom. Och jag själv under mina år vid trafikpolisen träffade både syskon och föräldrar som har förlorat barn eller bror eller syster i trafikolyckor. Och den bottenlösa sorg som de kände, den är hemsk alltså att uppleva. Och man måste förstå att det får den konsekvensen om det är så att det går på tok. Och har man inte bälte och åker kanske 90-100 km och åker av vägen och slår i ett trä, då är det över. Det bara är så. Mm. Så hårdare kontroller på de som manipulerar A-traktorerna? Det är ju ingen fara för den som sköter sig. Den som har sin A-traktor som en A-traktor, det är inte där problemet sitter. Utan problemet är ju den som manipulerar. Som måste förstå att nu har du gjort någonting som är fel. Mm. Mm. Det är de frågorna jag har. Jättestort tack för att du var med på Riks, Thomas Morell. Tackar. Och tack för att ni har tittat på det här reportaget.